Försiktigt rundar flickan i rullstolen, markeringskonerna på golvet. Jag heter Maria och jag är 12 år. På rullegruppen så lär jag mig ganska mycket. Och det är ju att backa, köra över så här stora guppar. Alltså fixa och trixa och allt. Och allt möjligt. Från rullstolen tränar Maria att passa med den innebandyklubban och att kasta handboll. Jag brukar få mycket kommentarer. Varför jag sitter på rullstol och typ jag orkade inte med det riktigt så jag mådde ganska dåligt så. Men nu känner jag att jag är liksom att jag finns och att det är liksom det är bra för mig så. Det roligaste i rullegruppen är ju att köra handboll och innebandy för då rör man sig mycket. Övar på att kasta runt handbollen. Jag var ganska nervös första passet. Jag kände mig liksom inte inne riktigt. För det kändes som att alltså alla var större än mig. Och jag var ju den minsta här. Men sen när jag började komma in och jag kände mig jättetrygg. Nu mår jag jättebra så. Det känns jättetryggt att vara här. Så det känns som ett hem liksom. Maria nickar och ler. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.